Till nästa video. I dagens video är det Dalekalia dag 2, fast del 1 för oss. För att jag glömde filma, eller jag glömde inte filma, men det är ingen present i min mobil, så det var jävligt klantigt av mig. Men i alla fall, vi är här nu och jag är här med Ferry, som vanligt. Och ja, vi ska... Och jag ska inte vara med på vår första match mot Brage, men sen ska jag vara med. Ja. För att vi kör så att vi är 15 personer, 2 får stå över varje match. Men vi körde en match igår, hur gick det? Ja, vi vann med 5-1 mot Kongsvän. Och han gjorde ett skitsnyggt frisport mot. Kolla den här drömmålet, alltså det här är kanske, det låter skryt, men det var fan snyggt. Ja, det var fan. Stå längre fram. Jag vill packa klart, jag och... Ferry. Ja. Alltså det är, nu är jag lite dum, men ja. Här har vi Ferrys väska, visa din. Ja, jag har med mig lite fika, eller picken i åren. Regnjacka ifall det börjar regna. Men jag är inte med mig matchkläder, för jag ska inte vara med på första. Men 20:40 ska jag vara med och då hinner jag åka hem och hämta, tror jag. Ja, det är nice. Ja, nu ska ni se min där. Här är min väska. Regnjacka, vattenflaska, fotbollsskor, matchkläder, extra kläder och lite benskydd, strumpor, keps, lite allt möjligt. Men ja, det är nice i alla fall. Jag är på Dalekalia och ja, det är hörnan nu, för vi ser på de äldre och det är hörnan för borta laget, eller kanske inte borta laget, men det andra laget, och det står 0 om. Jag gör det alltid när jag tittar. Inte jag heller. Kom igen nu, killar! Vad blev du färre? 3-1. Vilka mötte vi? Brage. Var du med? Nej. Det var jättekonstigt. Men vi hamnade inte med, för att vi kör så här. Typ, man får stå över en match under hela kuppen. Och färre fick stå över den här. Jag står över den imorgon klockan 8:40. Och ja. Eller 29 eller vad man säger då. Men ja, vi har match om... några timmar igen. 6 timmar tror jag. Men nu är vi på väg hem, för det regnar så sjukt mycket. Nu regnar det inte. Nu är det slutat regna typ, men allting blev svinblött. Så att då, vi åker hem och biter allting, så kommer vi tillbaks sen. Men vår match börjar 20:40, 29. Så ja, det är en sen match, men det är nice ändå. Och kolla på det här målet igen alltså. Woo!
eller gubbar och tjejer och de andra som inte identifierar sig som någonting. Nu är jag hemma. Eller plankor dessutom. Det kan vara folk som identifierar sig med plankor. Vad som helst ni än är. Hej, nu är jag hemma. Jag är så van att säga gubbar för att alla i vårt lag är så här, vet ni, killar. Så jag bara, kom här gubbar! Så ja, det är nog därför. Men då är jag hemma och ska spela lite FIFA typ eller chilla. För jag är ganska så trött faktiskt. Så. Hejdå. Nej men okej. Ja. Hejdå. Nu är vi här på dödkolle. Och ja. Vi ska kolla på de äldre som spelar gummo. Och sen ska vi kolla på, eller sen ska jag köra match igen. Fast sen var det väldigt sent. Nu luktar det som en sjö här. Lite fisk. Men ja, jag kanske gör lite intervjuer med några av mina spelare och några andra. Så det är nice. Jag är med Samuel Mattsson och ja, han spelar i Jumos Elleron. Okej, hur går det för? Det går ingen bra. Hur har det gått tidigare matchen? Ingen bra. Hur mycket? Jag har flust på alla. Nej. Ingen aning. Så mycket? Ja. Vilka matcher match nästa? Braga, första laget. Den är tuff. Ja. När börjar den? Början 6. Ska det i mål? Ja. Hur många? 100. Nej, men ett mål minst. Okej. Okay. Ja, lycka till. Tack. Här med lillebrorsa Mattsson. Tja. Det har gått superbra faktiskt. Okej, okay. Har vi vunnit? Ja. Hur mycket vann vi med senast? 3-1. Första. 5-1. Ja. Okej, har du gjort några mål? Nej, men jag har stått i mål idag. Jag höll nollan. Någon assist? Nej, eller jo, kanske. Ja. Och ja, vad är 1-10? Hur roligt är det här? 10-10. Let's go. Men här med Oskar och Jörgen. Han såg det snygga frisparksmålet idag. Ja. Och ja, hur har det gått för dig? Ja, jag har gått bra. Hur många mål har du gjort? 3. Så du har gjort hat-trick på 2 matcher? Ja. Det är ju på 1 match, för att vi kör ju. Ja. Men hur går det nästa match? Ja, det är Mörkvik. Näs? Nej, det är Mörkvik. Är det? Mm. Mörkvik. Kan bättre. Nörd. Ja. Ja, men jag tror det blir... Vi vinner. Ja, men... Ja, det blir 6-2. Till oss? Ja. Hur många mål gör du? Ja, jag gör 2 mål. Okej, okay. Hur roligt är det här? 10. Let's go. Okej, här är vi hemma med Sebbe. Och ja, nu är det väldigt mörkt. Hur har det gått med Dölkarja för oss? Väldigt bra. Har du stått i mål något? Nej, jag tror inte jag ska stå. Nej, har du gjort mål? Nej, inte än. Jag kommer inte ihåg. Jag tror inte det. Vilken match var roligast att vinna? Mot Kvarnsjö. Ja. Hur roligt är det att vara här på Dalkalja? Väldigt kul. 1-10. 10. Helt rätt. Okej, okay, på... det var nog matchen klar. Och jag filmade, eller pappa filmade typ ingenting från henne. Det var räffning, inte fick se någonting. Men ja, vi förlorade med 5-1. Så ja, det var ju lite surt. Men ja, det var allt för den här videon. Kommer en ny video imorgon. Då har vi 3 matcher och en liten överraskning. Så ni får se då. Så det är nice. Kolla om ni vill se det.